Den här får ett nytt blad. Oj. Den, titta. Alocasia cuprea red secret. Och den får ett nytt blad där. Jag tycker den är jättefin. Den är enormt tjusig. Det var min första alocasia. Och jag är faktiskt stolt över den. Jag delade på den här och gav till min granne. Och den är jättefin också som hon har. Och sen har jag ju då vågat mig på en liten mer ovanligare sort än Alocasia Aslani. Som är väldigt, väldigt... Åh, jag tycker den är så fin. Jag är så glad för den här att jag kunde köpa den. Den får ju som metallic färg. Och sen har den här vita kanten runt bladet. Och här ser man en vit kant. Jag tycker om den här. Jag tycker den är så fin. Alltså. Det är så kul med växter. Nu ska jag visa en liten. Det här är en som tappade alla blad. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Alocasia Dragon skal, drakskal någonting tror jag. Så att jag är lite rädd om den här och hoppas att den kommer att växa till sig. Vi får väl se, det är inte säkert. Black Velvet. Och de här bladen alltså. Det är ju superstora blad. Kul. Jätteroligt. Rosa stam. Tempelsköld. Och där har jag ju Stingray. Stingrocka. Den ser ut som en stingrocka också. Så. Några hjärtan på tråd som jag har tagit sticklingar. Ett blad som håller på att komma ut här från, jag tror den här heter Polly eller Dolly eller något sånt. Skelettsköld eller något sånt också. Silver skelettsköld. Fontänen. Jag får fylla på vatten hela tiden. Den håller fuktigheten. Fast det måste jag ju säga, 77 fuktighet och 24 grader varmt. Jag brukar sätta på en fläkt. För det är lite för hög fuktighet för lägenheten. Men det ändras ganska snabbt. Ska vi se här. Det nya bladet på Clarinervium Antarium. Jag kan inte uttala. Clarinervium. Det är min första. Jag övar mig på en och sen om det funkar så vågar jag köpa ett par till olika sorter i samma familj då. Den här är ju väldigt fin. Skulle passa väldigt bra i en växtvägg. Den är ju... Jag tror jag har vattnat lite för mycket för den har fått liksom... Ni ser så här på bladen. Jag tror det tyder på att det är för mycket vatten. Så jag har ställt upp den så att den ska få droppa av och torka ur. Men kanske inte hjälper så mycket. Sen har jag ju den jag kallar för lyckoklöver här då. Jag tror att det här är Arons skägg. Alla de här har fått rötter. För jag har tittat på dem, tagit upp dem och kika. Det tycker jag var lite kul att de hade fått rötter. Jag ska se om jag... Nej, den här har säkert inte rötter. Jag skulle ta... Jo, jag kan prova. Jo, den har fått lite rötter. Titta. Det är ju roligt. Vad gör jag nu då? För att sätta tillbaka det här på ett bra sätt. Så. Okej. Okay. Det där då. Det gick ju bra med en hand. Ja.
Här har jag också, de har fått rötter allihopa så jag får väl ta och bestämma vad jag ska göra med dem. Titta, vilka rötter. Ah, det är ju jättekul. Adansonii, jag har en sån här som är varierad. Jag såg i en växtgrupp, de såldes för 50 kronor bladet, den här. Men jag är ju inte intresserad av att sälja, jag vill ju ha kvar allting själv. Så att det är väl mitt dilemma. Då bygger jag på höjden istället och sen gör jag någon växtvägg och försöker sätta upp dem. Så. Och sen när jag tycker att jag kan en sak då provar jag någon annan sak. Några potos. Jag tror det är tre olika sorter. Neon och jag vet inte vad de heter. Jag säger guldrankad, tre olika sorter i alla fall. Och två olika sorter av blomstervagga. Den här har jag haft och tagit sticklingar av. Sen fick jag tag på den här som är lite strimler i bladen, så det var lite roligt att ha två olika sorter. Jag är sådär att jag vill gärna ha en serie då, två eller tre i samma familj. Det är lite kul. Det här är en annan sort av jag säger lyckoklöver för alla de här. De har ju ett annat tjusigt namn. Men för mig är det lyckoklöver i alla fall. Den här har jag övervintrat. Ni ser att det är en lite annan färg jämfört med den här som hade en liten ett mönster i bladet där då. Så. Och den här är ju grön. Jag borde fixa till lite bättre här så att de får bättre möjligheter att övervintra och klara sig. Men jag tar lite eftersom jag hinner och eftersom jag tycker det är kul. Och dör de så är det mitt fel. Ingen annans. Men nu är jag snart uppe i 8 minuter här. Stambitar. De får ligga så här. De har ju inte dött i alla fall. Det blir väl någonting med tiden kanske. Jag vet inte. Jag har ingen erfarenhet av stambitar. Men jag provar. Det är ju alltid intressant att prova. Den här kände jag hade blivit fruktansvärt tung. Och jag tror att det är en rot där inne som är enorm. Och det kanske den behöver. Men nu stänger jag ner här. Hej då.